ska jobba med stansen, vi ska jobba med garden. En enkel och snabb gard är dimensionerad efter dina fötter. 90 grader, bak med hälen. 45 grader, bak med hälen. Vi släpper knäna. Det här är axelbrett. Det är en grundstans. Den förändras med åren, olika beroende på vilken stil man har. Händerna går bara rakt upp. Armbågarna efter sidan. Viker fram händerna. Där har vi stansen.